Okej, men bilen är i alla fall... Ja, nu ska jag... Låt Johio bestämma och visa hur man gör för att stå... Det krävs inte så mycket för att du ska ha en avslappnad post. Du kan inte bara stå så här, för det ser inte så... Nej, det kan jag inte göra. Utan om du bara lägger lite vikt på till exempel vänster ben. Vänster? Du har, jag har vikt på vänster. Ja. Så knät lite framme. Ja. Sen brukar jag vänta när vi fick en människa. Och så lutar man tillbaka lite. Ser du? Det ser coolt. Du har så skönt. Kan du kolla om du tycker det ser bra ut? Jag vill ha det. Ja, det är mycket bättre. Det är så avkopplat ansiktsuttryck. Ska man liksom... Man är bara vill uttrycka med bilden om du vill bara... Jag vill vara cool som du. Ja, men då har du inte så mycket uttryck i ansiktet. Men om du är japanska också så kan jag säga det in i kameran. Kan säga why do da ze? Why do da ze? Det var ingen förvärst va? Jag är vild, men det är så här. Jag är vild, ja. Det är en rolig grej som japanerna gillar att man säger. Min pappa fick säga det på TV också. Jaha! Jag är bara borta någonting han säger.